för forskvinna. Tar vi gärna upp i kronon och öron så vet jag visst skipanar i höjmen bara vi att fungera som det skulle. Det vet jag under minsta läge 803 triljoner kronor kvart år till allhemsboskapen. Det vill säga cirka 24 samma som bruttokörorstokan till USA. Det är visskipaner som vi bara nu är via bröjta och möjliga avlägga vid allhemsupphittningarna. Och i 2006 så var det en omfattande gröning gjord för stjärnorna i Bretlandet. Vi var inte kostnaden av verlagsbröjningen. Fragröningen fick navnet Stern Fragröningen efter broskaparfröningen Nicholas Stern, som är professor i London School of Economics, som skipar i fragröningarna. Kostnaden för hemsboskapen att halta hitaökningarna under 2 hitasti var grönavor och sammanliknaver vid kostnaden av avlöjningen av en hitaökning över 2 hitasti. Nyhetsstøvan var at medan det kostar 8% av bruttokjørorstøkene av bæsa verlagsbrøydingen og gjør det politiske rævfestene som skulle til, så får det kosta upp i 20% av bruttokjørorstøkene hvert år, da vi kommer her til at hitene i hjørnet færen upp om 2 grader. Men vi så ikke langt i det, at så igjen 2006 er nekbrøyt, og det er ikke etnast av vente økningen av utlatten, og tog det bare tølene helst hakre enn overhilde. Oansett så är det inlösande att spärringarna vid att göra bröjtingarna här och nu är näst större än kostnaden av avlöningen. Hända fortsättningen hon ignorerar verlagsbröjtingarna. Den största fortsättningen hon ignorerar ösna verlagsbröjtingarna. Check when the middling kvart vid borde just och vad vi gör hon var djupare för kvarst år. Början av hästen tutjar ska någon skulde vara åren som vi väntar skuldene och finner mycket och utlatt. Eller rättare har vi finner till inte störst och utlatt och vänt skuldene mot de öjne tryckar i havn. Men hända samgången är faktiskt allt politiska landsläge renner på ett land. Förjar hever högst utlatt per utbyggva i norra London och faktiskt 8 högsta utlatt per utbyggva i Höjmen. Det är milt sagt otroligt skuffande och örskimlande att Lasses Larsla lägger så lite i omkvarstruppläggande. Man kan gå med sig för flott år, men det händer inte alla över och nu är Liot att spela sjönlök. Här har vi ett svart på kvitt att lite och inte är rävfestingen av omkvartsökningen. Vi har till för inte näkrar som färra mycket utlade månad. Man atlar så att det inte är näka särskilt politiskt och jag till för inte näka som för att kosta pengar. Man kan så umynda sig att man får sätta lower krav som inte har fortsatta avlöningar och då inte är vi kommande för fortsatta. Det här kan man sjön saktans. Det ska man sannolikt göra. Det är något som man kan göra. Vi tar att inte se något särskilt till vågare utan sjön till dessa luncharna av MK-frytöko och till hyttaskipan och elbilar. Och till lite av Miklon som ska till. Och går ska betala. Antingen landet, borgaren eller privata vinnaren. Antingen vit eller det kommande i attalien. Vi är ojämna i omkvarvskreppa. Vi har bundet oss till Parisavtalet som är ett totalt minimum för vad vi skulle göra med och utlatt ner i helt år 2030. Det är inte en gång särskilt ambitiöst då man huxar om hvordan vi dolka, men här är en plan. Här är några rävfästingar. Vi sitter här och slantar det hen som om det var ett eller annat hysteriskt anfall känner från tannargon som inte ska täckas i allvara. Allt medan vi söker och höra från främst och granskarna och öknen är vi narskast och ganska långt och färden är färden i de mörskene till så kallade tipping points som gör att vi inte kunde vända vid. Men vi vet att avlöningarna är bara för natur och folk och så sannolikt ösne för hemsboskapen vara avlämnande om vi inte gör. Här är det 300 000 kronor som sätter av till godkänningar till vistfröjliga terraäling som är gott och havskullen och vistgröja sandödne och finns ökt i 8 mot till 4. Skipanen till omkvarvsvärntar tilltök heldur av fram av samhått som är 4 heter fint och gott men är skalas och stärskare medicin till. Så tycker jag att vi ändå för virkelig att utpensla trobelagan brukar bara inte under 1 miljon till att marskna var förska landgrunden till oljelöjting. Jag har väldigt hårt spyrja kvar ju några tutser är vakna i.
Det kan inte passa att vi nej hälta ända tanken om att vi ska få borra efter olja i färgen. Tar vi vita att 35% av de oljorna som långt funnen i hemmen ska vara verande i undergrunden hvis vi skulle hålla oss under hittande av 2 grader. Jag vet inte vad tid att säga kommande atterlejon till att jag skulle tacka vi. Jag kan inte säga vet det jag vet inte visste vad vi gör då jag vet inte visste att avlöningarna för att vara så allvarsamma. Då det vidare vi väl och vi har faktiskt vidare det i ödlom för en sjön var född och avbindningarna om det har varit framme så är i ödlom för en trusjne. Jag kan heller inte säga att vi inte visste vad vi skulle göra då vi vet faktiskt väl vad vi skulle göra. Det eneste som jeg kan si at politikerne uttog avgjørende, vil du ikke lusta, ikke vil du takke avgjører, og levde jo en av like fjærere drømmer ver, her som trobladjen simpelthen for å løse seg selv. Tann arbeiden og tann skulden, hun ligger åkken. Jeg har jo stegget her for at jeg siver inn, men det åpenbart ikke så lagt. Men jeg skal nok ramsa forskjellt opp, det är så att det är nöker gå och att öka fortsättningslånet och fortsätter och välfärdssamhället. Hoa som ständer i som länka och ekvisliga skuggan är omkvarvsnoktan. Och hoa spårningar kan sättas vid näkra rävfästning och kösa samgångna. Och nu skattalattar till pensionister och särskilt att de rikaste pensionisterna och störst firmor. Vi tar om spärringar till tök. Havas fortsamallararen han visste i allt förra folk om att folkaflockaren nöjdes inte fortsatt sina välövner till naturlig intök av växteren för att vara så stora till så näck för pengar för att vara upp för samhällen att man nöjdes alls inte fortsatt något som helst. Om det här passar hade sig uppskörten till spärringar inte vara för nejene. Spärre tilltök till att hacka enkelt till höjle var kärja arbetsfirma det tilltök och annat. Det är törslig och spärr till törsning och ett. Det är fjällt och ett annat. Och ett nu utrustler som kommer 17 och jag äger gjort någon. Och så är det utrustler som kanske är halde 8 av varje fortsättningslån som är flott till ett nu och bostäder som ska bygga Badnaheim och bostad till Sönhöjdaskatt. Vi skulle ha vissa ståndarna här. Badnaheim är alltid, vi såg i fragrönsen från löktingsombudsmannen här fyra att omståndarna inte är nöktande. Trobladjen vi är man lätt upp i händerna bostäder är så det först och främst att bostäder inte släpper att bygga tar bolig och allmänna bostäder som det skulle. Och i öronläge landet kommer skulle betala lej och för dessa byggningarna nästa 22 år mer än det. Helt att pengarna var brukter ena för eller nökron omförna fortsättningslånet och så 8 landet byggningen. Det kan brukas på att binda på fortsättningslån här nu och långt under mest där man istället för att betala vid kassa 8 binda landskassan till utrustningarna i länkat. Så är det 500 000 kronor sätter av att få Google Translate av förskon. Det är pengar till folk som omsätter för språten till Google Translate. Här är det näck folk som har AHN och drömmer innanför försmål och det kommer vi bruka till näck. I allt jag mal i 80 över räfest och nu vi har få första banan innanför teknologiner som jag vet att man vill hållt vi av förmålstöldna men som så inte är räfest här jag vet att det var näka som Hanna Jensen arbetade vid mentamorgon. Här kunde man allvarliga sätt in till att det är ett öke här först inte släpper upp i parst. Och jag till att tack för åraböcker, talgilda åralistar, skapa innehåll som är männande måste sälja till böden och ganska mal. Det kan være ikke vi har strøtt og argumentene for at Google skal da førest, men det løy meg ivast ui hva det hever å si for først skal kate trygt, omframt at man gjort av penger og fortjærlåne for å skapa mer innehåll og mer vitan til internettrisen Google og i sørste enda for å tjene enn mer penger og heve enn mer makt. Det bekymrer meg. Så halte jeg faktisk ikke at det har mer å si og jeg er som omgangsjonen. Takk for å gjøre for meg.